learningphrases.com. Subskrybuj mój kanał YouTube. Wyglądasz wspaniale. Du ser fantastisk ut. Du ser fantastisk ut. Du ser fantastisk ut. Podoba mi się twój styl. Jag gillar din stil. Jag gillar din stil. Jag gillar din stil. Powinieneś być z siebie dumny. Du borde vara stolt över dig själv. Du borde vara stolt över dig själv. Du borde vara stolt över dig själv. Podoba mi się twoje nastawienie. Jag gillar din attityd. Jag gillar din attityd. Jag gillar din attityd. Jesteś świetnym słuchaczem. Du är en bra lyssnare. Du är en bra lyssnare. Du är en bra lyssnare. Podoba mi się twój uśmiech. Jag gillar ditt leende. Jag gillar ditt leende. Jag gillar ditt leende. Jesteś wspaniały. Du är underbar. Du är underbar. Du är underbar. Podoba mi się twoje imię. Jag gillar ditt namn. Jag gillar ditt namn. Jag gillar ditt namn. Twój głos jest niesamowity. Din röst är fantastisk. Din röst är fantastisk. Din röst är fantastisk. Podoba mi się twoja otwartość. Jag gillar din öppenhet. Jag gillar din öppenhet. Jag gillar din öppenhet. Jesteś naprawdę silny.
Du är riktigt stark. Du är riktigt stark. Du är riktigt stark. Bardzo podoba mi się twoja nowa fryzura. Jag älskar din nya frisyr. Jag älskar din nya frisyr. Jag älskar din nya frisyr. Dajesz mi nadzieję. Du ger mig hopp. Du ger mig hopp. Du ger mig hopp. Podziwiam twoją odwagę. Jag beundrar ditt mod. Jag beundrar ditt mod. Jag beundrar ditt mod. Jesteś inspiracją dla nas wszystkich. Du är en inspiration för oss alla. Du är en inspiration för oss alla. Du är en inspiration för oss alla. Doceniam twoją szczerość. Jag uppskattar din ärlighet. Jag uppskattar din ärlighet. Jag uppskattar din ärlighet. Masz świetne poczucie humoru. Du har ett stort sinne för humor. Du har ett stort sinne för humor. Du har ett stort sinne för humor. Jestem szczęśliwy, że cię poznałem. Jag är så lycklig att få känna dig. Jag är så lycklig att få känna dig. Jag är så lycklig att få känna dig. Naprawdę ładnie pachniesz. Du luktar väldigt gott. Du luktar väldigt gott. Du luktar väldigt gott. Nie mogę przestać o tobie myśleć. Jag kan inte sluta tänka på dig. Jag kan inte sluta tänka på dig. Jag kan inte sluta tänka på dig. Jesteś taki mądry. Du är så smart. Du är så smart.
Du är så smart. Podoba mi się sposób, w jaki chodzisz. Jag gillar hur du går. Jag gillar hur du går. Jag gillar hur du går. Wyglądasz oszałamiająco, jak zawsze. Du ser fantastisk ut, som alltid. Du ser fantastisk ut, som alltid. Du ser fantastisk ut, som alltid. Podoba mi się sposób, w jaki myślisz. Jag gillar hur du tänker. Jag gillar hur du tänker. Jag gillar hur du tänker. Jesteś prawdziwym przyjacielem. Du är en sann vän. Du är en sann vän. Du är en sann vän. Podoba mi się twoja energia. Jag gillar din energi. Jag gillar din energi. Jag gillar din energi. Jesteś świetnym przykładem dla nas wszystkich. Du är ett bra exempel för oss alla. Du är ett bra exempel för oss alla. Du är ett bra exempel för oss alla. Podoba mi się twoja pewność siebie. Jag gillar ditt självförtroende. Jag gillar ditt självförtroende. Jag gillar ditt självförtroende. Masz najlepsze pomysły. Du har de bästa idéerna. Du har de bästa idéerna. Du har de bästa idéerna. Podziwiam twoją wytrwałość. Jag beundrar din uthållighet. Jag beundrar din uthållighet. Jag beundrar din uthållighet. Jesteś taki wyjątkowy. Du är så unik.
Du är så unik. Du är så unik. Uwielbiam twoje filmy. Jag älskar dina videor. Jag älskar dina videor. Jag älskar dina videor. Jesteś kimś naprawdę wyjątkowym. Du är verkligen något speciellt. Du är verkligen något speciellt. Du är verkligen något speciellt. Jestem w tobie zakochany. Jag är kär i dig. Jag är kär i dig. Jag är kär i dig. Jesteś promykiem słońca. Du är en solstråle. Du är en solstråle. Du är en solstråle. Podziwiam twoją spontaniczność. Jag beundrar din spontanitet. Jag beundrar din spontanitet. Jag beundrar din spontanitet. Nie można ci się oprzeć. Du är oemotståndlig. Du är oemotståndlig. Du är oemotståndlig. Podoba mi się twój entuzjazm. Jag gillar din entusiasm. Jag gillar din entusiasm. Jag gillar din entusiasm. Jesteś wizjonerem. Du är en visionär. Du är en visionär. Du är en visionär. Podziwiam twój optymizm. Jag beundrar din optimism. Jag beundrar din optimism. Jag beundrar din optimism. Zasługujesz teraz na przytulasa. Du förtjänar en kram just nu.
Du förtjänar en kram just nu. Du förtjänar en kram just nu. Naprawdę lubię spędzać z tobą czas. Jag gillar verkligen att umgås med dig. Jag gillar verkligen att umgås med dig. Jag gillar verkligen att umgås med dig. Zawsze jesteś taki miły. Du är alltid så trevlig. Du är alltid så trevlig. Du är alltid så trevlig. Bardzo podobają mi się twoje nowe buty. Jag älskar dina nya skor. Jag älskar dina nya skor. Jag älskar dina nya skor. Masz przed sobą świetlną przyszłość. Du har en ljus framtid framför dig. Du har en ljus framtid framför dig. Du har en ljus framtid framför dig. Uwielbiam twoją kreatywność. Jag älskar din kreativitet. Jag älskar din kreativitet. Jag älskar din kreativitet. Jesteś silną kobietą. Du är en kraftfull kvinna. Du är en kraftfull kvinna. Du är en kraftfull kvinna. Tak się cieszę, że się odnaleźliśmy. Jag är så glad att vi hittade varandra. Jag är så glad att vi hittade varandra. Jag är så glad att vi hittade varandra. Jesteś bardzo atrakcyjnym mężczyzną. Du är en mycket attraktiv man. Du är en mycket attraktiv man. Du är en mycket attraktiv man. Tak się cieszę, że cię widzę. Jag är så glad att se dig.
Jag är så glad att se dig. Jag är så glad att se dig. Masz niesamowite ciało. Du har en fantastisk kropp. Du har en fantastisk kropp. Du har en fantastisk kropp. Podziwiam cię. Jag beundrar dig. Jag beundrar dig. Jag beundrar dig. Twoi rodzice muszą być z ciebie tacy dumni. Dina föräldrar måste vara stolta över dig. Dina föräldrar måste vara stolta över dig. Dina föräldrar måste vara stolta över dig. Ufam ci. Jag litar på dig. Jag litar på dig. Jag litar på dig. Twój uśmiech zawsze sprawia mi radość. Ditt leende gör mig alltid glad. Ditt leende gör mig alltid glad. Ditt leende gör mig alltid glad. Wiem, że możesz to zrobić. Jag vet att du kan göra det. Jag vet att du kan göra det. Jag vet att du kan göra det. Jesteś moją ulubioną aktorką. Du är min favoritskådespelerska. Du är min favoritskådespelerska. Du är min favoritskådespelerska. Uwielbiam sposób, w jaki mówisz. Jag älskar hur du pratar. Jag älskar hur du pratar. Jag älskar hur du pratar. Masz opinię miłej osoby. Du har rykte om att vara en trevlig person. Du har rykte om att vara en trevlig person. Du
Du har rykte om att vara en trevlig person. Tak się cieszę, że się poznaliśmy. Jag är så glad att vi träffades. Jag är så glad att vi träffades. Jag är så glad att vi träffades. Wyglądasz fenomenalnie. Du ser fenomenal ut. Du ser fenomenal ut. Du ser fenomenal ut. Podziwiam twoje umiejętności retoryczne. Jag beundrar dina retoriska färdigheter. Jag beundrar dina retoriska färdigheter. Jag beundrar dina retoriska färdigheter. Jesteś taki miły. Du är så snäll. Du är så snäll. Du är så snäll. Podoba mi się twój akcent. Jag gillar din brytning. Jag gillar din brytning. Jag gillar din brytning. Wyglądasz fantastycznie w tej sukience. Du ser fantastisk ut i den klänningen. Du ser fantastisk ut i den klänningen. Du ser fantastisk ut i den klänningen. Kocham cię. Jag älskar dig. Jag älskar dig. Jag älskar dig. Jesteś niesamowitym tancerzem. Du är en fantastisk dansare. Du är en fantastisk dansare. Du är en fantastisk dansare. Wierzę ci. Jag tror dig. Jag tror dig. Jag tror dig. Masz świetny gust. Du har bra smak. Du har bra smak. Du har bra smak.
wierzę w ciebie. Jag tror på dig. Jag tror på dig. Jag tror på dig. Jesteś niesamowicie utalentowanym wokalistą. Du är en oerhört begåvad sångare. Du är en oerhört begåvad sångare. Du är en oerhört begåvad sångare. Jestem z ciebie taki dumny. Jag är så stolt över dig. Jag är så stolt över dig. Jag är så stolt över dig. Jesteś najlepszą mamą na świecie. Du är den bästa mamman i världen. Du är den bästa mamman i världen. Du är den bästa mamman i världen. Chcę się z tobą zobaczyć. Jag vill träffa dig. Jag vill träffa dig. Jag vill träffa dig. Twoje szczęście jest zaraźliwe. Din lycka är smittsam. Din lycka är smittsam. Din lycka är smittsam. Chcę cię przytulić. Jag vill gosa med dig. Jag vill gosa med dig. Jag vill gosa med dig. Jesteś niesamowitym ojcem. Du är en enastående far. Du är en enastående far. Du är en enastående far. Chcę ci pomóc. Jag vill hjälpa dig. Jag vill hjälpa dig. Jag vill hjälpa dig. Jesteś taki słodki. Du är så söt. Du är så söt. Du är så söt. Kocham twoje oczy.
Jag älskar dina ögon. Jag älskar dina ögon. Jag älskar dina ögon. Jesteś taki zabawny. Du är så rolig. Du är så rolig. Du är så rolig. Chcę cię pocałować. Jag vill kyssa dig. Jag vill kyssa dig. Jag vill kyssa dig. Powinieneś być modelem. Du borde vara en modell. Du borde vara en modell. Du borde vara en modell. Uwielbiam z tobą pracować. Jag älskar att arbeta med dig. Jag älskar att arbeta med dig. Jag älskar att arbeta med dig. Przynosisz radość tym, którzy są wokół ciebie. Du ger glädje till de omkring dig. Du ger glädje till de omkring dig. Du ger glädje till de omkring dig. Chcę sprawić, żebyś był szczęśliwy. Jag vill göra dig glad. Jag vill göra dig glad. Jag vill göra dig glad. Jesteś moim bohaterem. Du är min hjälte. Du är min hjälte. Du är min hjälte. Chcę się z tobą ożenić. Jag vill gifta mig med dig. Jag vill gifta mig med dig. Jag vill gifta mig med dig. Jesteś taki uroczy. Du är så charmig. Du är så charmig. Du är så charmig.
Bardzo chciałabym z tobą zamieszkać. Jag skulle gärna vilja bo med dig. Jag skulle gärna vilja bo med dig. Jag skulle gärna vilja bo med dig. Zapierasz dech w piersiach. Du är fantastisk. Du är fantastisk. Du är fantastisk. Chcę być taki jak ty. Jag vill vara som dig. Jag vill vara som dig. Jag vill vara som dig. Chcę być z tobą. Jag vill vara med dig. Jag vill vara med dig. Jag vill vara med dig. Jesteś miłością mojego życia. Du är mitt livs kärlek. Du är mitt livs kärlek. Du är mitt livs kärlek. Jesteś świetnym nauczycielem. Du är en bra lärare. Du är en bra lärare. Du är en bra lärare. Dziękuję za rozmowę. Tack för att du pratade med mig. Tack för att du pratade med mig. Tack för att du pratade med mig. Dziękuję za wsparcie. Tack för ditt stöd. Tack för ditt stöd. Tack för ditt stöd. Dziękuję za całą twoją pomoc. Tack för all din hjälp. Tack för all din hjälp. Tack för all din hjälp. Dziękuję za miłe słowa. Tack för dina vänliga ord. Tack för dina vänliga ord. Tack för dina vänliga ord. Dziękuję za obejrzenie mojego filmu. Tack för att du tittade på min video.
Tack för att du tittade på min video. Tack för att du tittade på min video. Learningphrases.com. Subskrybuj mój kanał YouTube.